Hej Simon, Chippen Svensson här. Kul att du kunde titta. Det här är Jumotan, fuck up, unge. Vi är på Patreon just nu. Patreon är alltså en fantastisk ställe som vi får tips av en lyssnare. Mm-hmm. Som alltså är en form av att de hjälper folk som vill göra kul saker. Ja, ja. Som kommunen. Nej. Nej, alltså man kan, vi gör någon slags kampanj. Ah, ja, just det. Och varför gör vi den här kampanjen? Men vi gör det för att vi ska kunna hålla på och göra program på Della Sport. Ja. Så bra som möjligt så att vi inte behöver ha massa andra projekt samtidigt så att det blir grötigt i våra huvuden. Och för att, egentligen för att vi ska slippa arbeta på... Exakt som en prenumeration. Ja. Alltså, man kan säga att det är som Kickstarter fast den pågår hela tiden. Ah. Kickstarter tar ju slut. Oh, men det här bara pågår och pågår. Till exempel $1 i månaden. Mm. Och det är ju 25 öre per program. Det är ingenting. 25 cent. Jag vet inte ens vad dollarn. Jag inte räknar ut det. Var står dollarn? Den står det i... Jag får inte vad den står i, jag får vad den står. Alltså det är fortfarande ja. Gratis att lyssna på Della Sport. Ja, ja, ja. Alltså, ja, absolut, absolut. Absolut. Det här är tiggeri liksom. Så man tiggeri. Ger det hellre till oss. En till... Till andra Röda Korset. Ja, precis. Exakt. Med sina oj. Bössor. Ja. Men snälla, hjälp! Så vi slipper hålla på med såna här traliga skitgrejer som vi får göra. Så att han någon gång också kan tvätta sitt barns madrass. Ja. Som är kissig. Fortfarande. Aj. Vecka 4. Och nu sover hon i det, va? Nej, den ligger på golvet. Hon sover utan madrass. Ja. Jag har börjat ge pengar, va? Vad heter det? Patreon. Jag med. Ja, men håll käften hörni. Ni är Lego. Ni kan väl inte ge. Nej, det kan de inte. Men du kan. Du kan göra. Du är inte Lego. Men barn vill.